Vi har pratat om hela etableringen av Lalandia, det danska företaget, och idag är det information om det inför allmänheten, och det är jättebra att man försöker ha en så öppen process som möjligt, för det här är en stor investering ändå som kommer att anläggas i Motala kommun. Jag syns det var ett mycket bra informationsmöte. Det kom många besökande och det var en stor intresse, så det var positivt. Det är dejligt att få något respons på det man laver och har möjlighet för att svara på de frågor där. Jag tycker det var bra och det är jätteroligt att det kommer så många, verkligen, alltså vilket engagemang. Och sen tycker jag det är bra att de ställer frågor på slutet och att man liksom, ja, så att man får den kunskap man behöver, för att det viktigaste är att man verkligen vågar sätta sig in i vad är det här för någonting och att man vill göra.